Där jag växte upp så fanns allt det jag sökte väldigt nära. Höga skogar och strömmande vatten. Och det kändes helt fritt att få utforska och söka runt. Och jag började samla på mig av material. Det är en drivkraft som alltid har funnits där. Och så har det fortsatt. Det har nästan blivit som ett yrke att samla på bilder och betraktelser. Stockar och leta små pinnar. Det är allemansrätten som har varit en förutsättning för det. Därför att då kan man röra sig fritt under någon form av gemensamt ansvar. Och då är det viktigt att vi tar det ansvaret på allvar. Det är lite som en fostran. En fostran som vi alltid ska kunna bära med oss. Och då ger det oss en möjlighet att vi under detta gemensamma ansvar, då kan vi få känna oss lite mer, lite fria. Hej Mattias. Hej på er. Var är du här? Ja, som du ser, jag är ute och plockar svamp. Mm. Ja, vill ni hjälpa till? Kom då. Nu får man ha sina svampglasögon på sig. Kolla, kolla här. Det här trädet. Hur gammalt tror du att det trädet är? 1400. Inte Nej. Riktigt så gammalt. 500. Inte riktigt så gammalt. 200. 200. Nu närmar du dig. Ja. 100. Någonstans mellan 100 och 200 år. 300. Och sen tittar vi på det här trädet. Hur gammalt tror ni det här trädet är? De här två träden 500. Kan vara exakt lika gamla. Oj. Och det tror man inte. De kan till och med komma från samma kotte. Den är så liten, ja. Och det är för att den här granen har tagit för sig av all näring och allt ljus här. Så den lilla granen har inte fått någonting. Ja, så man ser att man får alla. Och så bara man plockar dem. Plockat. Vad tänker på när man eldar i skogen då? Att vara rädd om skogen. Att vara rädd om så att den inte brinner upp. Ja. Just det, man måste tänka på säkerheten. Det är bra. Och nu är vi ju bredvid en sjö här. Ja, så då kan vi ju hämta vatten sen, ja. Så vi kan släcka elden. Ja. När det gäller att elda och allemansrätten så är det väldigt viktigt att man tar ett eget ansvar. För ibland kan det vara så att det råder eldningsförbud i naturen. Hallå! Titta vad jag har hittat! Titta! Ja, det... Va? Men titta vad vi har hittat. Ja, då får jag väl bidra med den då. Ja, det får du göra. Ja. Ja, när man är i naturen så ska man ju tänka på det viktiga. Inte störa och inte förstöra.